Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, H&M:s Q1-rapport tas väl emot och den gör att index är upp med 0,5 ungefär bara på att H&M är upp så pass mycket, men index i sig pendlar kring nollan. Vi har laddat upp med två starka gäster idag. Det blir mycket fokus på kommande rapportperiod, men vi tänkte börja med en graf som vi har fått från vår egen Dr. Doom, Mr. Joe Tracy. Rubriken här, historien upprepar sig. Joe, hur nervösa ska vi vara när vi ser på den här bilden? Om vi säger så här, in English, history repeats itself. Och om du tittar på 2007, då har vi en topp i stock market som var oktober. Och sen det kom ner, det tog en helt år att komma tillbaka. Och crashen kom oktober 2008. Om vi tittar idag, vi hade en topp i maj 2015. Maj, det kommer snart. Vi har kommit ner, nu har vi fått en liten optimism upp. Och jag tror vi kan ha en tung sommar framför oss. Så att, jag vill inte säga Dr. Doom, men jag vill säga att jag ska vara väldigt försiktig vad jag ska äga. Och det kan vi prata om senare. Men nej, jag ser definitivt en marknad som ska fortsätta vara negativ i år. Viktor, du brukar vara lugn som en filbunke. Blir du oroad av det här? Det finns orosmoment, absolut. Det är klart det gör det. Just den här grafen har jag svårt att tolka. Men samtidigt, man får se till att vara noggrann som man alltid ska vara när man väljer aktier. De ska ha vettiga värderingar, det ska gå med bra bolag, det ska vara bra balansräkningar. Man ska gärna få lite direktavkastning. Då tror jag man klarar sig ganska bra, även efter den här sommaren. Joe, du har även med dig en graf på bankerna, hur de har utvecklats. De står för 30% av börsen i Stockholm. Mm-hmm. Vad lär vi oss av den här grafen? Vi lär oss här. Bankerna, vi hade en bottom i februari på banksektorn. Nu har vi fått en uppgång, men vi failed. Och bankerna, som jag brukar säga, kan lead the market up och lead the market ner. Och bankaktier har varit väldigt tungt. Och jag som pratar med utländska kunder som köper svenska aktier, de var väldigt försiktiga just på bankaktier i Sverige. För att titta på våra banker, vi är väldigt exponerat mot fastigheter. Jag tycker det är inte exakt det, för jag tror det är en stark marknad i Sverige för efterfrågan, demand. Efterfrågan är väldigt stark i Sverige, men de är väldigt goda. Det är svårt att förklara för dem ett bubbla som vi har i fastighetsmarknaden. Så vi får se. Men jag tror fortfarande jag ska vara väldigt försiktig. European banks och svenska banker också. Ja, osäkerheten fortsätter med andra ord om man ska tolka våra gäster. Då är det i sådana tider tur att vi kan förlita oss på gamla fina Sverige. För är det någonting våra gäster är överens om så är det i Sverige man ska ha sin exponering. Och vi tänkte börja titta på en tabell här som visar vilka bolag som har störst Sverige-exponering. Och vi har valt att ta bort fastighetsbolag och investmentbolag tror jag, eftersom det är i stort sett bara 100% där. Vad säger du, Viktor? Fastighetsbolagen vet vi att du gillar. Ja, du vet att du gillar Sverige. Ja, jajamän. Och det är det som är så jäkla kul att jag menar, genom årens lopp så har det pendlat lite grann såna här tabeller. Det har varit man ska söka Kina exponering, emerging markets exponering, USA exponering, till och med Rysslands exponering för några år sedan skulle man ha. Men nu är det faktiskt Sverige exponering och jag tycker det är roligt. Svensk BNP-prognos för i år är ju liksom markant över både USA och Europa. Och ja, det är nästan Kina-nivå på den. Och det är rätt häftigt. Och man får också nu jacka upp prognoserna på Sverige samtidigt som vi tar ner förväntningarna på EU och på Nordamerika. Det är en ganska unik situation. Så därför tycker jag liksom, sök aktier med Sverige-exponering. Jag tror liksom inte att det är för sent. Utan jag tror att den här liksom upprevideringsfasen på svensk ekonomi, jag tror inte den är över. Så att jag tror fortfarande man kan liksom hitta aktier med Sverige-exponering och att det kan löna sig. Ja, men du har en situation, du har låg inflation, du har låg ränta så folk har pengar. Du har en consumer som fortfarande vill spendera. Så jag håller med om det. Definitivt. Det är lätt för mig att sälja Nordic. Jag säger, hej, Sverige, jag tittar på PAV eller JM eller NCC. Jag vill ha construction i det Nordics. Och sen, jag tror vi ska prata om Big Mac senare. Men det är det man vill vara, för consumer, svenska consumer spends money. Men du som är så bäsad i övrigt, är du inte rädd att det spiller över på lilla Sverige, att vi dras med? First and foremost, det finns allt. Du måste investera. Om du är fondförvaltare, du måste välja var du ska gå. Och om jag ska gå och konkurrera med min competition nere i andra länder, i Netherlands, och jag säger, gå till Norden. Vi har små mid-cap-bolagen som har ett stark ekonomi, du har bolagen som du kan lita på. Så det är lätt för mig att sälja i Norden. Så allt du säger, men känner du det när du pratar med utländska förvaltare? Att man ser på Sverige lite grann som ett safe
haven nu? Jag skulle säga, nu ser Sverige lite som USA. Jag som är amerikan, du ser stark GDP-tillväxt på BNP. Så Sverige och USA är ungefär samma sätt på något sätt. Och sen, om man jämför Sverige mot Europa, du har en vad ska jag säga, människors äldre är väldigt ungt. I Tyskland det är ett gammalt. Folk blir 60-70. Här har vi en ung generation som kommer. Och sen här med immigration som kommer in. Det kommer strömma in mer pengar. Så kortsiktigt, Sverige är helt okej. Och som vi sa, fastighetsbubbla, när kommer det? Jag brukar säga som Janet Yellen säger. If it's a bubble, you grab it, you hold on to it. För det kommer gå. Så att jag menar, you know, så vi play it till it ends. Ja. Idag så rapporterade som sagt H&M och vi pratade med Nils Winge i förmiddags och han sa så här. Försäljningsmässigt så är det ändå givet förutsättningar rätt okej. Vi ökar med 9% i kvartalet. Resultatmässigt så var det tufft. Vi hade ju som alla känner till motvind av den kraftigt förstärkta dollarn och dessutom en del nedsättningar från den varma hösten. Så givet förutsättningarna så tycker vi ändå att det är okej. Hela den här intervjun finns naturligtvis på efn.se. Och innan vi släpper in våra gäster så ska vi titta på ett par grafer. Och den första visar försäljningsutvecklingen för H&M på månadsbasis. Och där har vi den svaga marsförsäljningen som Nils var inne på, -2%. Och det jämförs med det historiska snittet som är markerat där på 10%. Och den andra grafen den visar på H&Ms bruttomarginal jämfört med P/E-talet. Och Joe, nu ska ni få komma in och försvara det här. Vi såg en stark vändning i aktiekursen idag i alla fall. Jättebra. Jag kan säga först när vi såg siffror som kommer ut och vi har pushat hårt H&M. Aktier har kommit ner, har underperformat mycket som man säger. Dollar har inte varit snäll mot dem. Och sen när vi såg marschiffrorna som var dålig 2%, för jag tror att förväntningen var 10% plus. Så jag tänkte, hur ska det gå? Men sen när du läser igenom, nu sa de vi ska få, som han sa, exakt. Dollar kommer hjälpa dem i framtiden. Och sen jag har en egen scenario som jag tänker själv, varför har det varit svag i tidigt på året? Det kan vara så när folk går ut och handlar, du tittar runt, du har Boss, du har andra. Kanske du köper lite bättre grejer för allting är på rea nu. Så jag tror att händelsen i mars kommer i framtiden. Och sen du har cash, du har 4% yield. Så jag menar, det är en bolag som jag ska vara ärlig, svenskarna älskar H&M. Så alla, de är long and the buy. Sista grafen, att värderingen är ganska nära förknippad med bruttomarginalen. Den har ju varit sjunkande. Och nu om man tittar på prognosen så ska det ändå sticka upp lite grann här om något år eller så där. Ja, så om du tror på framtiden på dem, jag menar, nu varför inte det här underperformat? Och jag sa the downside, och för mig som en sales guy, det var lätt att ringa mina kunder och säga hej, vi tror på en okej resultat som kommer, tailwinds kommer framåt. Så det var en bra call, fick lite flit att det fungerade bra, så vi var ganska nöjda. Och Erik, min analytiker, gjorde ett väldigt bra jobb på H&M, så att, jag tror han känner sig bra idag. Och Viktor, det här ligger inte på ditt bord. Du äger inte. Men klädbolagen generellt, de små, där har du ju Sverige exponeringen. Ja, det är sant. Tyvärr så är ju många av de bolagen av lite sämre kvalitet, om man ska vara ärlig. Vi har ju precis sett nu på slutet att det är lite dåliga nyheter från VRG. Ja, VRG och från RMB och från MQ också. Som jag tror är lite mer bolagsspecifikt, om man ska vara ärlig. Okay. Jag tror inte att det liksom har med Sverige att göra eller svensk konjunktur eller efterfrågan. Jag tror att det är lite mer bolagsspecifika motgångar där faktiskt. Så att jag tror inte man ska dra för stora växlar på det. H&M är ju superkvalitet. Det går ju inte att komma ifrån. Du önskar att du kunde investera i det? Ja. Ja, H&M har ju varit en tillväxtsaga, så även om de här 2% var låga i mars så förväntas bolaget växa med 8%. De växte med 8% i Q1. Och vi visade en tabell igår över de som inte växer så mycket, men H&M är med på den listan där bolagen faktiskt växer mycket. Visserligen längst ner. Så att, det här är de som då växa bäst i Q1 2016 mot 2015. Det är en del engångseffekter i det här, men tittar man på de bästa där så kan man väl säga att där hittar vi inte oväntat spelbolagen, Viktor. Ja, det är intressant. Det här är lite nya siffror för mig. Alltså, det har ju varit väldigt mycket negativt prat kring spelsektorn i år. Och aktierna har gått väldigt dåligt. Det har varit drivet av kanske framförallt skatt i Holland som har varit liksom en utlösande faktor.
Nu tycker jag att nu kan vi nästan snart lägga det bakom oss. Och jag tycker siffrorna talar sitt tydliga språk. Den här sektorn går det väldigt bra för. Och nu har ju värderingarna kommit ner på en nivå. Jag tror Betsson handlas nu på 13-14 gånger vinsten. Det är historiskt sett väldigt låg värdering på Betsson. Så att det är väl snart ett år sedan Betsson gjorde sitt sista förvärv. Det börjar nog snart bli dags igen. Och historiskt sett så har ju Betssons förvärv gett en bra skjuts på vinsten. Så att jag tycker spelsektorn, man kan nog börja gå emot strömmen där lite grann snart och fiska upp de här aktierna. De har kommit ner rejält värderingsmässigt. Och jag tror att den här beskattningsdiskussionen kan vi snart inte lägga bakom oss, för den kommer och går. Men vi kanske kan fokusera lite mindre på den. Det är också så att de här, om man tittar på Unibet och Betsson, de är så stora, så de kommer nog klara av de här skatterna. Och kanske de mindre konkurrenterna får tufft när skatterna kommer. Så det kan nästan vara så att Unibet och Betsson, ja, på sätt och vis vinner lite grann på när beskattningarna kommer. Eller spela typ Evolution Gaming eller Net Entertainment, då har du inte den här skattproblem om du kör de här underleverantör till sektorn. Är du positiv på dem också? Eller? De har ju helt andra värderingsnivåer. De har ju jättehöga värderingar. Och jag tror också att även underleverantörerna får ta sin del av kakan när skatten kommer. Så att jag skulle nästan gå emot strömmen och ta operatörerna i det här läget. Ja, vi tänkte fortsätta och prata om rapportperioden. I måndag så gästades jag, Katrin Jansson och Christian Brunlid. De redovisade då för vilka bolag de tror kan överraska i Q1. Och vi har ringat in de bolagen där Viktor var helt överens. Det är Dometic och så är det Hoist Nordax. Eller hur? Vi kan väl ta och titta för det första, äger du alla de här som du har ringat in? Det är klart du gör. Ja, det är klart. Och de andra äger du inte då? Nej. Det är Evolution Gaming bland annat. Vi kan väl titta på vilka du har tagit med som du tror kommer överraska i Q1. Bufab, Byggmax, Intrum och Scandistandard. Scandistandard har vi ju pratat några gånger när du har varit här. Så det tror jag liksom alla är väl införstådda. Men Bufab och Intrum, varför kommer de överraska? Eller kommer med solida rapporter? Ja, Bufab har ju haft ett jobb i 2015. Delvis på grund av att de tappade en väldigt stor kund sista kvartalet 2014. Och nu är vi liksom, så att säga, det har gått ett år sedan nu, så att den jämförelsesiffran har blivit mycket lättare för Bufab. De har också liksom jobbat på väldigt bra under 2015, skärpt sig kan man säga. Sista kvartalet här så under 2015 så hade de en mycket bättre skjuts på verksamheten. Framförallt drivna av den internationella verksamheten som Bufab har byggt upp. Och jag tror att den trenden kommer fortsätta här under 2016. Q1, ja, jag tror det kommer se bättre ut även där. Bufab är också ett bolag som gynnas av att kronan förstärks. De köper mycket i både dollar och euro. Så att det är en valutavinnare också i dagsläget. Värderingen ser jättelåg ut. Och någonting som jag tycker är väldigt positivt, bolaget har fått in en ny huvudägare här på sistone också. Något lite grann som bolaget saknade. Så att Bufab ser ut, det är ett bra bolag med en väldigt låg värdering, och jag tror att Q1 kan ha goda förutsättningar att bli vettig. Jag vill inte säga mot det, men det är en bolag jag sa på listan, Invisio. Och det är ett bolag som säljer med headsets till military, och military spending kommer gå upp mer och mer. Jag har märkt att de har fått många orders den senaste tiden. Vi har ingen täckning på dem, men privata är tittat lite på dem. Så jag tror det kan vara en som... Christian Brunlid trodde att den skulle komma med stark rapport. Okej, intressant. Intrum då, kort. Ni är sådär. Okej, tror jag. Men, men inte mer? Nej, inte mer. Jag har inte tittat så mycket på den. Det verkar vara din favoritsektor. Hoist, Nordax, Intrum. Ja, jo, men absolut. Det är ju inte så mycket konjunkturkänslighet i de här sektorerna. Utan de tuffar och går av egen kraft. För jag tror inte att vi får så mycket hjälp från generellt sett någon form av konjunktur just nu. Och Intrum har ju haft en liten jobbig period bakom sig. De sparkade vd i november. Och har varit liksom lite utan vd nu ett halvår snart. Och det är naturligtvis aldrig positivt. Nu har den nya vd kommit på plats. Och jag tror att sektorn som bolaget verkar i, det här med skuldportföljer och inkasso, en jätteintressant sektor med väldigt ljusa framtidsutsikter. Och jag tror att Q1-rapporten har goda förutsättningar att visa att bolaget är på banan. Och jag tror att nya vd har goda förutsättningar att göra ett bra jobb. Ja, jag jobbar faktiskt för Michael Eriksson. Han var en gång i Handelsbanken, så att han gör ett bra jobb. Så jag tror, som du säger, han kommer komma in och göra det.
skulle ta tidigt, men om tid han kommer att fixa det där. Så jag tror att det ser bra ut. Och värderingen i Intrum har kommit ner lite grann från de högsta nivåerna. Så att, jag tror att det blir helt okej. Okay. Du har väl också jobbat för Mikael Eriksson? Var inte han på Carnegie? Ja, det var innan det kort. Det kanske var inte så lyckat, men det var tufft tid. Ja, nästa vecka kommer Claes Olsson med försäljningssiffror. Det blir spännande, men redan idag så släppte bolaget en liten bomb där man annonserade att man kommer omstrukturera sin engelska verksamhet. Och här gör man alltså, man drar ner nästan på hälften. Ja. Är det motiverat kursreaktion om vi börjar där? Vi gör så här, vi går tillbaka till history. När började de i England 2008? I mean, bad luck right there. Och sen de förmodligen har haft en väldigt dålig strategi. De gick överallt, de har lyckats för stort. Nu har de kollat upp där, de har inte lyckats tjäna pengar. I mean, det är en story quarter after quarter after quarter. Nu går de tillbaka och nu tar de smällen. De stänger av det 7 bolag. 7 av 13, så de sparar 100 miljoner SEK. Jag tror ibland måste du kolla över ditt verksamhet och göra en ändring. Och nu gör det, nu ska de koncentrera sig. Så jag har några kunder som ska säga att de skulle aldrig gått in till UK. Men de gick in, det var bara fel timing. Så att nu tar de smällen 7-8 år. Och nu får de ännu större exponering mot din favoritmarknad, om man räknar procentuellt. Och det borde ju innebära ett resultatlyft, allt annat lika, bara den här transaktionen. Claes Olsson är ju i grund och botten ett bra bolag. Ja. Men det är lite grann som Joe säger. De har haft den här Englandsbiten mot sig. Man har alltid sagt jo, men det är ett bra bolag, men den här Englandsverksamheten. Och nu blir det hälften så stort men framöver. Då. Och ja, allt annat lika positivt. Men det är inte absolut lite prestigeförlust ändå? Ja, det säger jag. Jag undrar om någon har fått smällen med det. Men det var allt från början. Det var fel timing, lite lotter och prestigeförlust. Ja, de har misslyckats på slut. Men det positiva är att de gör någonting åt det. Aktieägare är nöjd och sen får vi gå framåt. Och kanske de kan bygga upp igen. Men det är som kommer den in i din portfölj nu då? Eller var den redan där? Ja, jag äger inte Claes Olsson idag, men ja, allt annat lika, jag blir mer sugen efter mer det här. Sugen. Ja, det är consumer och det man ska vara. Man ska vara consumer, varför inte? Nu, vi brukar försöka hålla oss till ungefär 15 minuter. Men vi måste ändå få höra några ord av Viktors case idag, kan man väl ändå kalla det. Det är Uniflex. Jag tror aldrig vi har pratat om det här. Precis. Du och jag har pratat Proffice. Så nu när Proffice är uppköpt, då tar du fram Uniflex istället. Ja. Exakt. Ja, men det är lite grann då, Uniflex bemanning. Och det är 90% Sverige. Bara där är det ju positivt. Då. Och sen så den bemanning, de sektorer de vänder sig mot, det är bygg, lager och industri. Det vill säga sektorer som är starkt på uppgång just nu i Sverige. Det är också så att man vågar kanske inte riktigt anställa som byggbolag idag eller som lager eller industribolag. Det känns rätt skönt att hyra. Så att marknaden för Uniflex 2015 växte med 15%. Jag tror säkert det kan bli en liknande siffra i år. Och det är det som är intressant, för det är den grafen som är uppe nu. De här staplarna visar på omsättningstillväxten 2014 svagt. Men värderingen har ju, om man ska tro det här från Inquiry, fullständigt rasat. Ja, alltså tar man bara den svenska verksamheten och sätter liksom ett P-tal på den i dagens värdering så värderas aktien till ungefär P7. De kommer ge ut 6% direktavkastning här nu om ett par månader. Så att värderingen är väldigt pressad trots att, då, så att säga, både geografisk och sektorexponering för Uniflex ser jättebra ut, tycker jag. Är det några som täcker bolaget? Är det någon analys på den? Nej, det är tyvärr inte det. Det är ett ganska litet bolag. Market cap är 300 miljoner kronor. Så att det är ett litet bolag. Men jag tycker att det går bättre och bättre för Uniflex och värderingen ser jättebilligt ut. Ja, men så här, om du tänker på marknaden, de är 90% Sverige, de är big. I mean, och vi vet hur mycket efterfrågan finns. Så big branchen är, om du ska vara någonstans, jag menar, ja, varför inte? Det känns bra. Har du gått in i den nyligen eller har du haft den länge? Jag har haft den ganska länge. Okay. Ja. Och som sagt, aktien har gått ganska dåligt. Ja. Det har också varit lite minst avtagande intresse för bolaget. Det har inte varit att de har gjort så dåligt, utan det är bara marknaden har tappat intresset för det här. Det är lite för litet. Men som sagt, bemanning mot svensk bygg känns klockrent. Och med den här värderingen så väldigt intressant. Du får följa upp det. Prata Uniflex fler gånger. Absolut. Och imorgon kommer vi prata mer småbolag, för då är Petter Löfqvist och Johan Thorén här. 11:15 imorgon. Tack.